Okej, varsågoda, köra. Det var fel! Nej. 10 poäng. Testar vi igen här. Åh nej! Nej! Vänta! Är det klart? Varsågod och kör ett finalrace. Var det klart? Bra, varsågoda. Nu ska vi se. Teknik och varsågod och starta finalen. Bra! Gick i kanoners. Hur gick det med den här roboten? Den gick inte som någon hade räknat med. Den gick liksom, den körde helt in i väggen när vi gjorde den sista programuppgraderingen. Oj, ja, Det var rackarn. inget program uppgraderat. Det Okej. finns ingen nollor. Vad ska ni göra nu då? Vi ska göra ett helt nytt program bara. Nej, det ska vi inte alls. Inte ett helt nytt program, vi ska göra några steg till. Okej, ni ändrar lite bara. Lägger till. Lag HSV, vad gjorde ni för ändring på bilen? Vi satt på sån här för att den ska kunna krocka. Okej, att den ska få ner fler rullar. Bra. Och nu ska ni göra vad då? Vi ska göra så att den kan åka framåt och så snurrar den. Okej, får se hur det går då.